det går köprätt, ja precis, åt helvete. Och tror man på Gud så kan man tro på också sonen. Jag tror på Jesus Kristus. Och där finns det faktiskt en instruktionsbok för det hela. Och den kallar vi, den heter också Bibeln, The Big Book. Och där i alla fall, i den boken så finns det i alla fall ett kapitel. Det är Efesierbrevet och det är inte vilket kapitel som helst, utan det är 6:10-18 som jag vill dela med mig till er av. Tack himmelske Fader att du är närvarande och att ditt ord är levande och kraftfullt och skiljer ben och märg och led och blottlägger hjärtats uppsåt. Skarpare än ett tveeggat svärd också. Låt höra vad som står här. Det står nämligen att den andliga vapenrustningen, det är inte jag som har skrivit det här utan det är Gud själv genom hans heliga ande. Så, till sist står det, bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Det står inte lite kraft eller sådär mitt emellan, i hans väldiga kraft. Så ta på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Jo då, tro mig, han finns. Ty vi strider inte mot kött och blod utan mot furstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret. Mot ondskans andemakter. Jajamän, i himlarna. Så, ta därför på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot på den onda dagen och behålla fältet sedan ni fullgjort allt.